Då är vi inne på slag 5. Contest of Champions. Det är riktigt som fan till tid av anledning. Nej, ja. 20 minuter har det gått. Ja. Ungefär. Så. Men vi kommer att komma. Det är ju Mordo mot Iron Hill Dwarves här. Så vi slår för prioritet och sparkar igång. Den här. Där, då är vi i runda 2. Wargs 3. Nej. Nej. 3 will. Ja, 3 will. Ja, det blir runda 2. Wargs har avancerat. Dana har gjort en misslyckad heroic combat. En heroisk ork stod emot the all might of the wrath of Dane. Med 2 sexer i sig. 2, eller hur? Det är grymt. Och det har dött en gäng dvärgar. 5 stycken mot 6 orks. Men du leder på poäng. Jag lyckas döda en ork med Dane. Vi är inne i sista rundan och vi håller på att skjuta, fast vi har just bestämt oss för att inte skjuta mer. Ja. Eller hur? Det som är intressant är väl den här striden här, har gått mot Dane. 2 kastspjut här. Kastspjut där. Där. En träff där. De får minus 1, va? Nej. Skada den där då på något jättehögt och den andra på ännu högre. Sexer och säkert en sexa till. Ja, var det han? Ja. Ja, men då kan han ju gå in i den där då. Som var den sista kvar. Bra! Det här måste jag spela in. Då har du grisen för en kill till. Ja, det spelar ingen roll. Och... nej, jag måste försöka. Det spelar ingen roll. Mm. Allting går mot Dane. Ja, allting går mot Dane. Du behöver sexer. Jajamän. Åh, fy fan. En sexa. Slå om ettan. Ja, slå om ettan. Nej. Några might kvar. En might kvar. Ja, du gör om den. 2 där. Ja, okej. Det här går inte så bra. De andra. De ja. Andra. Då har vi små attackerna. Ja, just det. Vi har ju faktiskt en hero till där. Mm. Ja. Det här är ju inte avgjort alls. 4 stycken. Det är alltså 3 wounds och 3 fäckor. En sexa. En sexa Fate, till. Den kan inte... och han har styrka 4 också. Okay. Det kan inte göra någon skillnad med Mike där heller. Och sen så har en liten orkis som får 2 och sen attacker. Har vi orken som ska avgöra det hela. Dubbla sexor. Nej, men en i alla fall. Vad har han i styrka? 4. Ja, just det. Så det är 4 wounds som går in. Ja. Oh, den där orken också är för fan supporten. Ja, supporten också. Dubblas också hans attacker, ja. Mm. Då börjar vi. Första fightet. Nej, ja. Nej. Det är inte död. Tack för god match. I sista. 5-3 var det till sist. Så att Dane fick... han förlorade helt enkelt. Förlorade första matchen, då är man typ långt ner och då kommer många... ja, helt otroligt. Det var snyggt spelet. Alltså i snitt så hade man vunnit den striden, såklart. Eller ja, det är klart, jag vet inte. Du har mer tärningar, du vann striken. Jo, men striken borde du vinna. Ja, borde, men det gjorde jag inte. Nej, men hade du gjort det... mm. Hade det är så många om. Ja. Skulle ha skattrat och kan förlora sin warg, ja, då hade det inte funkat heller. Så att, men det här var ju fair and square, tycker jag. Sådär. Då har jag och Sven börjat med Reconnoiter. Hej Sven. Och du har kommit in med, det är runda 3 nu. I Reconnoiter. Och du har precis kommit in med ditt warband. Dane har studsat iväg här. Han kom in lite före. Här kom kaptenen in på den sidan. Må bästa ent och tyvärr vinna. Eller hobbit. Vadar in i den shallowa floden. Vi är inne på 6:e rundan då. Jo. Då rullar vi. En 2 för mig. Och en 5 för dig. Yes. Och ballistan som där. Crossbowen springer fram där, kaptenen och hans bowband där. Ja, du kan börja flytta. Yes. 2 stycken enter springer dit. Och de kommer närmare. De kommer närmare. Chibir då en ent springer dit. Andra flanken där Dane har dragit sig fram. Och gömt sig bakom en sten. Se om vi kan cut off Dane här nu då. Mm. Och kommer springa förbi.
Är det tråkiga? Då blir det svårt. Ja, det är svårt. De här är i kontakt med intet. Där. Så här ser det ut. Änterna har engagerat massor av där i strid. Där jag inte ville hamna har jag hamnat, kan man säga. Okej, men då är det skytte. Jag vill inte skjuta med ballista den här gången. Man kan säga att de har entered combat. Ja, jo. Yes. Det är sant. Men då kör vi igång lite combat då. Fortsätter då. Nu har enterna ryckt fram på höger flanken. Och tvärgarna börjar retirera på något vis. Det kommer ju en massa stragglers här också. Så det är bara catch them. Här uppe har en ent dött i alla fall. Och Treebeard har blivit skadad. To be continued. Okej, okay, här ser det illa ut vid ballistan. Treebeard har rensat upp här. Plockar upp en sten. Vem? Va? Yes. Han plockar upp en sten. Yes. Så han står stilla. Vad gör han då? Han står stilla och plockar upp en sten. Oh, fy, och han springer fram då och kör. Yes. Och nu är det min förflyttning, eller hur var det? Yes, din vanliga förflyttning. Din vanliga förflyttning. Nu ska vi se, nu hamnade jag precis under 25%, räknar vi ut. Så här ser det ut. Listan, det är några som springer bort där. En gubbe där. Här är Treebeard, den lever. Två enter kvar. Då ska vi räkna på det här. Och det blir chockerande 8-3 till dig. Hur, vad får jag poäng för? För du har gått av med 3 gånger så många som dig. Minst 3 modeller. Ja, just det. Så det är 7 poäng. 7. Och så skadar jag Treebeard. Precis, så det är 8 poäng. Men jag är inte broken. Nej, just det. Men du är broken och jag är unbroken. Då får du 8 och jag får 3. Ah, okej. Okay. Tack för jättegod match. Jag är glad för den. Det här är ju absolut svåraste scenariot som finns för den. Så jag ser this is an absolute win. Eller hur? Men också alltså, du kunde blockera vägarna på det här bordet också. Ja. Precis. För vattnet kunde jag inte gå på. Och här var det jättetrångt. Men då kan man säga att det var ju tur att ballistan sköt bort en ent. För annars kunde jag ha blockerat ganska mycket där. Det var ju med nöd och näppe Dane tog ner ett träd. Offrat 3 might i processen. Tredje det är ju läskigt. Ja, men det här var... Det var verkligen gritty, nitty, inuti. Okej. Ja, tack för god match. Så där, då går vi en liten runda runt och tittar. Hej Jonas. Sådär. Krig om orfankar. Eller hur? Jag vet inte hur många gånger jag filmar. Den är så fin. Djup koncentration. Fram det är håls mot Mordor. Jag börjar med fix. Precis. Ta med Stefan om han är klar, han tror inte den. Stefan spelar. Där, vi kan gå in i andra rummet. Och kolla hur det går för grabbarna här inne. Jag tror de kan ha, i alla fall, gick jag alldeles fel. Gick jag in i fel rum. Gå in i andra rummet. Här är det spel fortfarande. Här har vi alltså Goblin Town. Mot Isengard. Det verkar som det är massa på grejen utanför. Andreas gjorde en Hail Mary och sköt in i sliden som Sauron var i mest lag. Att ta honom in i trollet. Hur gick det? Vi förlåt, så jag tog. Fintar här med 2. Ah, nej, nej. Ja, vi fick en 6a. Ja, ta det. Oj, oh, ja, du vill ju ha dem där tror jag såklart. Snyggt gjort. Han är ju kricky. Ja, han är ju kung. Han är deltog på DEFCON. Tack så mycket. Ja. Bra! Och då sa de lite priser. Vi kan börja med Best Painter. Det var en hård strid, men till slut så vann Niklas! Hej! Hey! Varsågod, grattis! Tack så mycket! Tack, tack!
Bästa priset? Bästa priset kommer nu. Bäst sportsman. Det är hårt att vara snäll när man måste vara elak samtidigt. Men där har vi en klar vinnare och det är Mikael! Yay! Oj! Tack alla som röstade! Min Dane. Trots Dane. Tack vare det. Och den som är minst snäll då, men bäst på att spela spelet. Best general är en tight top 3 som man får på VP, alltså inspelade poäng. Inte på Kaiser Bärsport, så är Jim! Bra jobbat, Jim! Grattis, Jim! Klick! Stark contender då, alltså, i poängmässigt är då Jörgen som har samma VP, men du har mer VP. Mm. Okej! Okay. Eller hur? Och ett stort tack till dig, eller till er som har arrangerat. Ja. Defcon är ju helt klart en favorit, skulle jag säga. Eller hur? Bra jobbat, jag hoppas på nästa år. Stort tack! Ja. Yay.